Sånt här ni inte ska se. Nu då? Mycket, mycket varmt välkomna till konfirmation i Broby kyrka. Vi kommer att ha den här konfirmationen som en fantastiskt stor högtid för konfirmanderna. Den kommer att vara länge, den här konfirmationen, så länge att vi kommer att ha en paus mitt i när ni får gå och fika. Vi siktar på att den pausen tar 20 minuter. Ha, säger ni då. Men vi försöker att tömma kyrkan och så ha 20 minuters paus och så återsamling sen. Och det tar ju ett tag att både tömma och fylla kyrkan. Vi är medvetna om det, men någonting sånt där tar vi. Efter pausen så kommer själva konfirmationsdelen där konfirmanderna svarar ja på sin fråga och där farfarna överlämnar Bibeln. Och där vi ber för dem. Innan pausen nu så är det konfirmanderna som har sin redovisning. De berättar för er på en mängd olika sätt vad de har varit med om att lära sig om den kristna tron som de vill ge vidare till er. I den här pausen så ska ni fara försöka få tag på era konfirmanders biblar. Konfirmanderna har nämligen sina biblar och där har vi ledare skrivit in våra namn. Ni tar och skriver in era namn där också som fadder. Det är nämligen så att som fadder vid dopet så får man två uppgifter. Den ena uppgiften det är att hjälpa föräldrarna med barnets kristna fostran. Tack för att ni har gjort det. Men nu så kommer konfirmanderna att själva få ta det ansvaret. Och för att visa på det så blir det ni som får lämna över Bibeln till konfirmanden här framme. Den andra uppgiften som ni fick vid dopet, det var att vara förebedjare för er fadderbarn. Den uppgiften tar aldrig slut. Den fortsätter ni med livet ut. Och det visar ni genom att följa med fram till altarringen. När vi ledare ber för konfirmanden, så är ni också med och lägger er hand på konfirmanden. Rent praktiskt så går det till så, och detta är alltså efter pausen. Efter pausen så har ni fått tag på er konfirmandsbibel, skrivit ert namn i den, och så går ni in där. Så direkt när gudstjänsten börjar så är alla dopfadrar samlade där inne. Sen kommer konfirmanden att komma in. Och jag kommer att läsa upp var och en av konfirmandernas namn i bokstavsordning. Efternamnet, telefonkatalogvis. Och konfirmanderna kommer att säga sitt ja. När du hör din konfirmands namn läsas upp, då går du fram och den konfirmanden säger ja. Säger inte ja så får du inte komma fram. Men då, när du har hört det här ja från konfirmanden, så kommer du fram till konfirmanden, överlämnar Bibeln med en stor härlig kram. Och så går ni upp tillsammans till altaringen. Där faller konfirmanden på knä, men inte du. Du lägger handen på konfirmandens huvud och vi andra ledare ber högt. Sen stannar konfirmanden kvar där framme, men du går och sätter dig i bänken. Är det någon som har en fråga på det momentet? Bra. Där framme vid altaringen så kommer vi också att vid förbönen teckna konfirmanden med ett kors av olja i pannan. Det här med att be om den heliga ande och smörja med olja, det har funnits med i kyrkan under hela kyrkans historia. Och det vill vi också ha. Under det här tillfället när konfirmanden säger ja så får ni ju som föräldrar och släktingar och så här gärna fotografera konfirmanden och komma ut här i mittgången och fotografera just er konfirmand. Annars är vi glada om alla är på sina platser under hela konfirmationen. Men just vid det tillfället får ni gärna komma fram. Hela konfirmationen kommer att filmas här framifrån och konfirmanden kommer att få tillgång till den här filmen. Så de kan sprida den till er ni också vill ha. Nu utgången har ni sett där uppe att det finns där.
där och där. Bra. Är det någon som har någon tanke eller fråga om någonting? Annars börjar vi den här konfirmationen i vår Herres Jesu Kristi namn. Lyssna på klockan. Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Detta är den dag som Herren har gjort. Låt oss på den fröjdas och vara glada. Idag är vi samlade omkring våra konfirmander. Som vänner, familj och släkt. Vi vill ge dem vårt stöd och ber därför för dem i Jesu namn. Herre, vår Gud. Vi tackar dig för denna dag. Tack för konfirmandtiden, för vänskap och gemenskap och för alla våra samtal vi haft om livet och om tron. Vi har sett fram emot denna gudstjänst. Öppna du våra hjärtan och sinnen så att vi kan ta emot allt det du vill ge oss idag. Kom oss nära med din heliga andes kraft och hjälp oss att leva i tro på dig varje dag. Genom Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Låt oss så höra Jesu ord om dopet och tro. Lärjungarna begav sig till Galileen, till det berg dit Jesus hade befallt dem att gå. När de fick se honom där föll de ner och hyllade honom, men några tvivlade. Då gick Jesus fram till dem och talade till dem. Åt mig har getts all makt i himlen och på jorden. Gå därför ut och gör alla folk till lärjungar. Döp dem i Faderns och Sonens och den helige Andes namn och lär dem att hålla alla de bud jag har gett er. Och jag är med er alla dagar till tidens slut. Thank you.
Ja, det känns som att han alldeles uppskattar att jag gav honom.